riksdagen både kvinnor och män för första gången fick rösta i val till riksdagen. Införandet av den allmänna och lika rösträtten utgör en av de viktigaste politiska reformerna under 1900-talet och ses som demokratins definitiva genombrott i Sverige. Vi på Studieförbundet Vuxenskolan ser demokratin som det värdefullaste vi har och något vi ska värna om varje dag. Alla människors lika värde. Så detta vill vi uppmärksamma här genom dansen och Kevin Woos föreställning Break. Hold on to me, don't let me go. Who cares what they see? Who cares what they know? Your first name is free, last name is dumb. But you still believe in where we're from. Man's white flower, it's an every living thing. Your first name is King, last name is Dumb, 'cause you still believe in everyone. The sun.